Anna Book är just nu aktuell i Biggest Loser VIP och under fredagen medverkade hon i en intervju med Mix Megapol. Där berättade sångerskan bland annat detaljer om sitt sexliv med maken Roberto. Det var under en livesändning på radioprogrammets Instagramkonto som Anna Bok fick frågan från en tittare om hon haft mycket utomhussex vid sitt boende i Spanien. Hon ska då ha svarat att det funkar lika bra med kundtoaletten på Ica Maxi. Något som programledaren Anders Timmel passar på att ta upp under intervjun i radio. Anna Bok konstaterar också att hon och maken ibland har blivit intima utomhus mitt i natten. Sångerskan har nyligen berättat för Expressens Karin Sörbring om hur den senaste tidens viktras har påverkat kärlekslivet med maken. Kärleken har alltid varit fin, men jag kan ju säga att orken, min ork har ju blivit eh, liksom, fantastiskt mycket bättre. Jag säger liksom inte nej till livet. Eh längre och det är klart att då blir ju kärlekslivet också bara bättre och bättre och, och vi har kul tillsammans jag och Bert och på alla plan och, och alla sätt och vis. Och då är det klart att då ökar ju också lusten att man blir såhär Gud vad han är attraktiv! Nej men herre min skapare nu vill jag inte vara ute i skogen och gå mer. Nu vill jag krypa ner under täcket och bara mysa med min älskling som jag älskar så mycket.